mitt. Du, i ditt förberedande mejl till mig skriver, använder du begreppet fixed income fury, och då blir man ju lite nyfiken. Ja, men jag tycker att man måste väcka lite räntediskussionen, att det är inte bara centralbanksräntor. Det finns så mycket räntor där ute som får alldeles för lite uppmärksamhet. Tänker du på företagsobligationer då? Det finns företagsobligationer, det finns andra länder, det finns oerhört mycket. Vet, som Volkswagen har en aktie och 800 obligationer. Det är klart att det är, liksom, det är ju obligationerna som de fina detaljerna finns. Vi har lite blandade obligationer. Ett smörgåsbord helt enkelt. Vad är det vi precis. Tittar på? Ja, men vad vi försöker titta på här är vad ser vi för förväntad avkastning i olika tillgångsslag? Mm. Vi har sett att börsen har blivit billig. Ja, det är den översta linjen. Den har ju kommit ner. Den förväntade avkastningen är lite högre än vad den var tidigare. Men räntetillgångarna har ju kommit upp. Så gapet mellan vad du kan få för ränta eller få obligationer jämfört med vad du får med aktier är mycket mindre. Så det här, there is no alternative, har ju blivit there is no alternative. Visst, det är ju gammalt. Men vad som är intressant, det är också att sitta ur inflationsperspektivet. Förr i världen, före så att säga, alla centralbankshöjningarna, då var ju alla räntor i stort sett så att säga, negativt realt. Mm. Inflation, räntorna var så låga så att det blev negativa realavkastningar. Nu ser vi ut att inflationen ut att komma ner, men räntorna ligger kvar ett tag i alla fall. Och plötsligt får vi positiv realränta. Det är ju ett ganska stort skifte för många investerare som kanske inte bara är högbelånade i aktier så att säga, men som har ett lite mer blandad investeringsportfölj. Och dels är det intressant ur ett portföljperspektiv, för jag kan lägga pengarna i räntor. Dels är det dåligt för börsen, för folk kommer att ta pengar från aktier och sätta stoppa dem i räntor förstås, som en stor flödeseffekt. Ja, det blir det ju. Att när det finns ett alternativ så är det klart. Och det talar ju för att man ska vara först in i räntorna då. För att då kommer ju priserna att gå upp och räntorna sjunka. Så att, ja. Och först